problemet kvarstår ju. Problemet är att det ser ut så här och problemet är att det i många stycken blir värre. Framförallt de här andra generationen. Sen vet vi inte hur det går med tredje generationen. De kanske blir ännu värre, det kanske accelererar, det är ingen som vet. Men vad vi ska göra åt det har vi ingen aning om. Vi har inte ens börjat diskutera det på något seriöst sätt. Ja, här pratas det om operation sluta skjut och operation rimfrost och sånt där. Och det kan hända att det kommer att få någon effekt, men det vet vi ju inte. Vi har ingen aning. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.